Tänk om du hade fått ett paket på posten och den är alldeles krinklad och blöt, blötfläckad. Det var liksom ingen bra upplevelse. Det är mitt första upplevelse utav posten. Sen spelar det ingen roll hur bra produkt finns det i paketet. Men den första upplevelsen var besvikelse och var ju lite rädd. Det kanske har gått sönder. Det var en lampa där inne. Man vet ju aldrig. Butiken som jag köpte ifrån har kopplat sitt varumärke med någon negativ upplevelse. Som tyvärr gjordes av posten. Så hur packar du själv dina tjänster? Och vilken är ditt första intryck som du lämnar till dina framtida kunder? Vi hade tidigare pratat om att profilbilden, den bilden som vi lägger på hemsida eller på LinkedIn, den ger ett första intryck till de personerna som inte känner dig, som är på din hemsida eller på din LinkedIn-profil, eftersom de är nyfikna på dig. Vågar vi anlita den här personen? Vågar vi anställa den här personen? Vågar vi jobba ihop med den här personen? Låt oss gå till hemsida och kolla hur den där personen är och vad de gör. Så första intrycket som kommer ifrån en dålig profilbild, det är ganska slående. Men första intrycket som kommer ifrån en bättre profilbild, det är också slående. Det gör skillnad att ha en bra profilbild. Men hur blir det nu när alla kör digitalt? Vilken är det första intrycket som man får när man ser dig och presenterar ditt företag och dina tjänster och produkter genom en kamera? När du håller din webbinar eller livesändning. Är det okej om bilden är lite suddig eller att ditt ansikte är i skuggan eller att det finns ett fönster alldeles bakom så att man inte ser dig utan det blir bara en siluettbild av dig? Är det okej om ljudet knarrar? Så när du sitter och kör en webbinar, du måste ha en bra bild, stå i ljus så att folk ser dig och inte i skuggan och inte ha någon bakgrund som stör egentligen. Du ska ha kristallklar ljud och du ska inte snåla på att ge bra första intryck. Allt det här som du tycker är oväsentliga, att du sitter i skuggan eller att du har ett fönster bakom ryggen så att man inte ser ditt ansikte, tycker folk att det är lite jobbigt. Eller jobbigt och jobbigt. De tycker att det skulle vara bättre om de kunde se ditt ansikte. Och höra dig bättre. Med ljud som inte knarrar. Så här kommer mina tips. Det här ska du tänka på när du visar upp dig själv för en webbinar. Och jag ska inte lägga mig i vad du ska säga eller vilka produkter du ska presentera eller hur du ska göra det. Du är expert på det här. Det som jag ska göra, det är ju det som jag är expert på. Att visa upp en bra bild av dig själv direkt. Att inte sabba det just där utan gå vidare och skaffa alla de där underbara kunder som du vill ha. Så ta en titt på den där videon och se hur du ska göra för att få en jättebra resultat. Hej allihopa! Idag ska vi göra om den där lilla testet som jag gjorde häromdagen. Men vi ska pröva också hur de där kamerorna klarar sig utan ljus om man köper kanske två lampor.
Och nu har jag två lampor här och den ena är framför mig här och den andra är här bakom och ljussätter den där bakgrunden som jag har alldeles bakom mig. Det kan vara en vit väg eller en grå väg eller någonting annat. Det viktigaste är att man inte har några målningar som hänger bakom ett huvud eller växter som sticker ut eller någonting annat. Så börjar vi med det första testet. Det första testet vi ska göra, det är ju den här lilla kamera. Det här är en liten webcam som heter Zoom Q2N. Den kostar ungefär 1500-1600 kronor att köpa. Och den har ganska bra ljud eftersom från början är det här en mikrofon. Så vi sätter på kameran. Vi ska testa utan ljus och sen med ljus för att se vad som händer. Referensbilderna, den bilden som ni ser nu, som sagt, det är gjort med min vanliga kamera. Den som jag har kopplat till datorn med den där lilla manicken som kostar 1400 kronor. Tänk på det, ni som har en kamera som ligger och samlar damm, ni kan ju med lika mycket som en webcam kostar, ni kan ju koppla era riktiga kamera till datorn och sända med underbar kvalitet. Så där ja. Nu testar vi den där lilla Q2N-kamera. Den kamera som kostar ungefär 1500-1600 kronor. Det finns en 4K-variant också av samma som kostar lite mer än 2000 kronor. Egentligen det här det är en bra mikrofon, men de har stoppat in en kamera och en objektiv och då kan vi använda det som en webcam egentligen. Men nu ska vi se, så här klarar kameran att den bilden klarar att visa när man har lite ljus. Jag kommer att släcka ljuset eftersom vi måste testa på hur den där kameran det klarar sig i en vanlig kontorsmiljö. Men vi börjar med att släcka ljuset. Så nu är det bara takbelysningen på och jag har inga fönster. Och då kör vi och tar vi och testar den andra kameran, vilken är en webcam som är inbyggd i en Mac, i min Mac. Så nu har jag kopplat min iMac och jag har istället för den där kameran som jag hade innan, då har jag den interna webcam som finns i Macen. Och så har vi även ljudet ifrån iMac. Men nu kan vi i alla fall släcka ljuset så får vi se hur klarar sig en iMac, en webcam som finns i en iMac med vanlig kontorsbelysning som vanligt. Ja, summa summarum. Jag tycker att det blir så mycket bättre bild med när man använder en vanlig kamera att det finns ingen anledning att köpa en extra webcam. Det här är såklart min egen åsikt. Jag vill gärna ge mina kunder den allra bästa första intryck, oavsett om det är en stillbild de tittar på eller om det är en livesändning eller en webinar. Så innan de har träffat mig kommer de att få ett jättebra första intryck. Vilken intryck, vilka signaler vill du skicka ut? Från dina filmer, från dina bilder, från dina livesändningar. Det var allt för mig, det var en lång film, men tack för att ni har lyssnat. Prassel, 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 prassel.